Frågor som kvinnor ofta ställer gällande blod som kommer ut från dem. Ska hon lämna bönen på grund av det? Ska hon göra russel och be? Det kan vara mens, vilket är naturligt blod som kommer ut från livmodern vid specifika tider. Som alla har skapat för en visdom som fungerar som näring för fostret. När en kvinna ser blodet flyta ut från djupet av livmodern så räknas det som mens. Det finns inga gränser gällande vilken ålder som det börjar eller slutar komma. Det finns ingen gräns för hur kort eller lång tid som det kan pågå. Utan när en kvinna ser det så räknas det som en normal period och det är mens. Vanligaste är att mensen håller på i ungefär 6 eller 7 dagar. Man vet om man har blivit ren från mens när det kommer en vit flytning. Denna vita flytning kommer när mensen har slutat. Den kvinna som inte brukar få dessa flytningar när mänsen är över räknas som ren när blodet sluter upp helt och hållet. Den menstruerande kvinnan ska varken be eller fasta. Hon ska däremot ta igen de dagar som hon missat av fastan, men inte bönen. Mellanblödning är blod som kommer under andra tider än när mänsen brukar komma på, vilket är en sorts sjukdom och det kommer från kärl längst ner i livmodern. Man kan urskilja mensblod från mellanblödningarna med att den första är tjockare, mörkare, luktar illa och stelnar inte när den kommer ut. Den andra är röd, tunn, luktar inte och stelnar när den kommer ut. Grunden för allt blod som kommer ut är att det räknas som mens. Tills det att något bevis tyder på att det är mellanblödningar. Eftersom mensblodet är det grundläggande och naturliga blodet som kommer ut. Mellanblödningen är en form av sjukdom och grunden är att en människa räknas som frisk. Kvinnan som har mellanblödningar ber, fastar och gör wudu inför varje bön när tiden har kommit in. Det är tillåtet för henne att slå ihop duhur och azerbönerna i en av dess tider. Samma sak gäller Maghrib och Isha, för att göra det enkelt för henne. Däremot ska hon inte be när de dagar som hon vanligtvis har sin mens. Kvinnan som har mellanblödningarna har tre situationer när det kommer till mensen. 1. Att hon brukade få sin mens under specifika tidpunkter innan det hon började få mellanblödningarna. Då ska hon undvika B under den här tidsperioden och därefter utföra russel och B. 2. Att hon inte har en specifik tidsperiod när hon brukade få sin mens men hon kan urskilja mensblodet från det blod som kommer under mellanblödningarna genom dess attribut. Då ska hon undvika att be under de dagar då hon ser att det i själva verket är mensblod. Därefter ska hon göra ”gusel” och be. 3. Att hon inte har en specifik tidpunkt när hon, när hon får sin mens och hon kan inte heller särskilja mellan de två sorterna av blod. Då ska hon ta 6 eller 7 dagar från månaden som räknas som mens och inte be under den perioden. NIFAS är det blodet som kommer ut från livmodern efter födseln. Det finns inte heller där en gräns för varken hur lång eller kort tid det kan hålla på. Däremot brukar det oftast pågå under en 40 dagars tid. Om um anha sa de kvinnor som fått nifas under profeten sallallahu alaihi wasallam tid brukade avstå från bönen i 40 dagar. Kvinnan ska vara beslutsam att lära sig om dessa bestämmelser och vara noga med den gällande bönen och dyrkan. På så vis kommer hon att nå sin herres nöjdhet och belöning i paradiset.